Jag försöker ju ställa upp på så mycket som möjligt, men det är klart, det funkar ju inte alltid. Ja, lite press känner jag, det gör jag. Det är konstigt att säga. Jag heter Stefan Eriksson. Jag pluggar digital medieproduktion. Jag har bott i Umeå större delen av mitt liv. Och börjar bli ganska less, om jag ska vara ärlig. KFK står ju för Kortfilmskartellen. Och det de gör är att de lägger ut ett tema varje månad som vem som helst får då göra en kortfilm av. Det är högt och lågt. Det krävs ingen förkunskap eller färdighet för att egentligen göra de här filmerna, utan det räcker med att man vill göra kortfilmer. Många säger att jag har varit med i varenda KFK som finns, och det stämmer inte. Utan första gången jag var med var faktiskt när jag gick 2:an på DNP. Temat var noir. Och det var den första av, jag tror det är 5 eller 6 produktioner jag har varit med i. Tvärtom vad man kan tro, så de mest givande produktionerna har inte varit med erfarna filmskapare som KFK-gängen själva, utan det har varit med till exempel ettor. Därför att jag lär mig mycket mer när det är folk som gör nybörjarmisstag och inte är så erfarna än med folk som vet precis vad de håller på med hela tiden. Det absolut roligaste tycker jag är att få jobba med människor med så mycket inspiration och så mycket idéer som de faktiskt har. Sen så är det ju faktiskt vissa manus som är lite konstigare än andra, men det ger ju en utmaning, det gör det ju. Och jag gillar utmaningar. Jag har spelat förhörsledare, ung naiv kultist, det är ju intressant. Rektor. Jag har spelat rektor igen. Mr. Smith från The Matrix. Det var julkalendern som rektorn dök upp första gången. Han var ju en karaktär jag inte riktigt hade förväntat mig att få spela. Men när jag klev in i inspelningslokalen och de gav mig en kedja med en dödskalle på, då visste jag att nu är det en speciell roll det här. Jag känner mig typecastad, men på ett ganska roligt sätt. Jag är ju lite äldre än de flesta som går DNP just nu. Och det är väl inte så konstigt om folk ber mig vara rektor när de behöver en rektor, eller lärare när de behöver en lärare, eller Mr. Smith när de behöver Mr. Smith. Det känns ganska kul faktiskt. Jag har inga problem att göra rollen som rektorn om och om igen. Fast ingenting går ju upp mot första gången jag gjorde rektorrollen. Han var ju lite speciell. Det händer ibland när jag går på stan att folk känner igen mig, så är det. Ofta så vågar de ju inte, men när de kommer fram till mig och säger liksom, ja, hej, jag såg dig i den här filmen. Ja, man blir ju glad. Det är ju kul. Det är ju roligt. Det är ju det man gör film för. Ja, för bekräftelsen. Jag gör film för bekräftelsen. Vem gör inte film för bekräftelsen? Alltså, jag har ju inte så mycket till liv utanför för skådespeleriet nu när jag tänker efter. Jag tycker om att sova. Det gör jag ju. Jag har ju skola, men det går ju lite sådär. Och festa är ju kul. Det hinner jag med. Ibland i alla fall. Om jag måste välja en person i KFK som jag känner att här finns det någon rivalitet mellan oss, då är det ju såklart Victor Pedro. Han envisas ju med att vara med i allt. Och det är liksom, han gör det inte speciellt bra, men han är med i allt för att han vill visa upp sig. Det är tråkigt, det vattnar ur skådespelaryrket skulle jag säga. I framtiden, jag vill ju såklart ta examen. Och sen så efter det så vill jag ju gärna fortsätta med film. Kanske flytta från Umeå, det kanske vore en bra framtidsplan. Se till att Pedro aldrig får ett jobb i den här stan igen. Jag kommer absolut vara med i KFK efter jag är klar med studierna, självklart. Det har vi bara sett, att så många är med i KFK även fast de har gått ut i MP. Så det är kul. Är det så att ni har några bra filmidéer och ni behöver någon som kanske spelar rektor eller kanske spelar någon auktoritär figur eller vad som helst egentligen, så hör av er till mig. Så gör vi lite film tillsammans.